Fem barn har dött i en brand i staden Spearfish i South Dakota i USA. Barnen var enligt CBS News mellan 6 och 9 år gamla. Det var runt klockan 16:30 på morgonen lokal tid som ett tvåvåningshus i Spearfish, en stad med runt 11 000 invånare, började brinna. Barnen ska ha övernattat tillsammans och vuxna ska också ha försökt rädda dem ur branden. Men när räddningstjänsten kom till platsen så var huset helt övertänt. Flera av de vuxna som försökte rädda barnen fick också skador till följd av att de andats in brandröken. Myndigheterna utesluter inte att det finns fler dödsoffer i samband med den här branden.